så ska vi ha stort fokus på den japanska marknaden. Och idag har vi med oss vår säljchef Lars Granbom som har många års erfarenhet från Japan. Hej Lars! Vi har ju fått massor med frågor från investerare varför vi har så stort fokus på Japan. Mm. Kan inte du berätta lite om dina erfarenheter från Japan? Det började för många år sedan. Hur startade allting? Ungefär 15 år sedan när jag blev presenterad för det här japanska företaget av Per-Simon Kildal som startade Gapwaves som är ett systerbolag till RanLOS. Vi jobbade mycket med att tillsammans med distributören besöka kunder, besöka mässor och rent aktiv försäljning. Och anledningen att man har en återförsäljare eller en distributör i Japan är att man kan inte språket. Kulturen är relativt olika där vi har här i Europa. Du är före detta vd i RanLOS och nu jobbar du som säljchef. Vad är det som är så kul med sälj? Det är att träffa människor och lösa tekniska problem som då i sin tur löser våra kunders tekniska problem. Och helt enkelt göra nytta. Genom teknik då. Nu är jag tekniknörd också. Va? Så att det blir ju att man väldigt mycket fokuserar på att den tekniken man säljer att den gör nytta hos kunden. Det är det. Och helt enkelt att vinna helt enkelt en order. Det är fantastiskt. Vi har ju kommit in på den japanska marknaden och köpade vår första enhet nyligen i december. Mm. Hur mycket skulle du säga att det beror på förtroende och relationer jämfört med att vi har en bra produkt som faktiskt kan lyckas och slå i Japan? Ja, jag skulle vilja säga att produkten är nummer ett. De köper ingenting som inte är av hög teknisk kvalitet och som löser de problemen som de har. Men samtidigt är det så att de har inte köpt produkten av oss om de inte vet att vi som står bakom produkten har hög kvalitet också. Sen är det så också att vi har haft en tät dialog med det här japanska bolaget under hela RanLOS livslängd. Så vi vet väldigt väl vad de vill ha, de vet väldigt väl vad vi kan leverera. Så att det är tekniken först och sen kommer relationen, men tillsammans så har vi ett vinnande koncept. Kan inte du berätta lite mer om Toyo Corporation, vårt återförsäljare i Japan och vårt samarbete med dem? Toyo är ledaren på den japanska marknaden när det gäller elektromagnetiska störningar som fordon sänder ut och kan ta emot och klara av och ta emot. I det arbetet så säljer de utrustning och kammare på den japanska marknaden. Nu kan de komplettera sin produktportfölj med RanLOS produkter och på så sätt kunna erbjuda sina kunder ännu mer möjligheter att mäta och testa fordon. Toyo har då kontakt med alla de stora automotive-märkena på den japanska marknaden. Och har väldigt, väldigt många projekt tillsammans med den bolagen. Så att det passar oss perfekt att komma in på den här marknaden. Du är ju serieentreprenör och har grundat en rad olika bolag, arbetat med försäljning i många år. Vad tar du med dig för erfarenheter in i jobbet på RanLOS? Det är, alltså, tittar man på just specifikt då japanska marknaden som jag har varit inne på så är det de här relationerna som jag tar med mig. Det andra jag har lärt mig att ta med mig är att jobba med människor. Det är väl också väldigt viktigt att man, trots att tekniken betyder väldigt mycket så gäller det att kunna sälja den till människor. Men tack så jättemycket för att vi fick lyssna in på din lärare. Ja, tack så mycket. Det fick bra.